Jag glömde filma. En ny dag. God morgon. Från en ny måndag, ny vecka, ny dag. What? Did I just work out? Yes. Yes I did. Nu är jag helt borta, men jag ska äta frukost. Jag åt inget innan, så det var inte supersmart av mig att träna utan att käka någonting. Men it is what it is. Jag ska fortsätta jobba. Jag har tidiga pass hela veckan, vilket är, alltså det är ganska skönt. För jag har bara haft sena pass nu i 2 veckor. Så jag tror jag har tidiga pass 2 veckor fram. Och sen tror jag går tillbaka till min lilla anläggning. Det här är jättesmart sätt att äta banan på. För det här, alltså, inget glad. Nu ser inte den här jättetrevlig ut. Men jag ska ta bort det här. Ja, så. Jag glömde bort ta. Ja, brände i alla fall 300 kalorier bort. Kanske inte borde just det direkt på påsen, men ja. Så jag har manafrutti, en banan, äpplet sparar jag till lunchen för jag har med mig paj idag eller någonting. Och sen en vitamin well, min favoritsmak. Jag har fått den här gratis. Bara för att clarify. Så om jag får reda på att den ska faktiskt vara en del av en lista, så vem är det som gjort de här? Nu måste jag veta. Så jag kan gå igenom den, vad heter det? Så jag kan gå igenom, vad heter det? Den, vad heter det? Den sorgen. Alltså varför kommer jag ihåg den på engelska? Jag kommer bara ihåg den som grief eller mourning. Och jag bara, men vad är det på svenska? Och så heter det bara, det heter bara sorg. Whatever, så jag kan gå igenom sorgen om det här är med på en lista som jag undviker. Men whatever, jag ska äta färdigt till frukost. Jag måste göra kaffe. Jag ska inte dricka kaffe. Jag behöver ingen kaffe. Det här träningspasset må ha varit 20 minuter. Fast jag glömde stänga av den här och det blev 30 minuter. Fast jag brände ändå 300 kalorier på 30 minuter, så I'm happy with that. I'm happy with it. Jag vet inte varför, jag har alltid så här mål inom 10 minuter. Speciellt när jag håller på att göra dans eller zumba för mig själv. Då vill jag alltid, vad händer här? Whatever, då vill jag alltid att ja, det var det jag pratade om. Då vill jag alltid att jag ska typ bränna 100 kalorier inom 10 minuter. Jag vet inte varför. It makes sense in my brain. Jag ska fråga Peter som är om det makes sense. It makes sense in my brain. Du är 10 minuter 100 kalorier. Jag vet inte varför. Det är 1 och 0. Whatever, jag ska gå vidare. Bye. Jag har nästan halkat. Eller jag har halkat men inte ramlat. Typ 3 gånger nu hela vägen. Den som cyklar i det här vädret, mår ni bra? Alltså mår ni bra? Är ni inte oroliga för er hälsa, för er kropp, för allt? Herregud. All snö har försvunnit. Nu har vi is för att det regnade. Jag går över en gata och filmar. Som jag kanske inte ska göra. Som jag lovar att jag inte ska göra. Jag gör det ändå. Men det är så här, det är rött ljus för allting. Och det var faktiskt grön gubbe, så I'm safe. Vad ska hända? Vloggade jag ens någonting igår?
Jag kommer inte ihåg om jag vloggade det igår. Jag tror inte det. Och så de här trapporna som jag tror att jag kommer dö på varenda gång jag går ner för dem. Ja, det är hemåt. Alltså, fast gissa vad som hände igår. Så jag är på väg hem. Jag hade öppning igår. Så jag är på väg hem. Och jag bara, just det, jag har fått ett paket. Går och hämtar det här paketet. Det här paketet är större än min överkropp. Det vill säga, jag bär den och ser ingenting framför mig. Ah! Och den väger 25 kilo. Men jag säger, det här klarar jag. Jag kan ju bära 40 kilo med båda armarna. Så det klarar jag ju av. Yeah. Jag kom 3/4 hem. Jag kom. Sen stannade jag och ringde till morsan och bara, hämta vagnen. Snälla, hämta vagnen. För jag tog typ 5 pauser emellan allt det här. Så nu har jag träningsvärk i båda armar. Mitt knä gör ont. Jag bestämde mig att träna i måndags. Och efter det har det bara gjort ont. Och jag har inte kunnat göra någonting. Jag har stått på ett ben hela dagen. Tur att min arbetskollega var också trött, så hon bara, vi har gjort ganska mycket så vi tar det lite lugnt där. Jag bara, tack gode gud. Ja. Det var typ det. Yes. Jag glömde filma. Det är tidigt här. Jag tränade kickboxning också. Det är andra gången på 1 år. Eller andra gången den här veckan som jag tränar kickboxning. Men woohoo! Jag glömde filma för guds skull. Jag tränade, okej. Och jag kände typ så här i skulderbladen. Jag bara, freaking hell att jag hade så himla ont. Alltså jag hade så ont. Men jag bara, jag måste brösta. Jag måste. Jag saknar att köra kickboxing. Jag ska fortsätta köra så här för att it's fun. Och det är typ, du vet, runt. Jag kan ju liksom tekniken. Ja, men det enda jag typ jag jobbar på, det är teknikerna. That's what I'm working on. Så en annan. Jag glömde min frukost. Ja, jag har inte ätit frukost. Så jag sitter här. Jag hade med mig en sån. Jag har en proteinbar. Och jag har ett äpple. Jag skulle ha med mig en manna frutti. Men jag glömde den. Det var min frukost. Ja. Jag får brösta. Och jag orkar inte gå till centrum och köpa någonting. För att mina fötter är helt... Inte mina fötter, mina ben är helt färdiga. Och mina armar... Alltså jag hade redan träningsvärk igår. För som jag berättade, jag har inte ett jättestort paket som vägde 25 kilo. Så mina armar har jag fortfarande liksom träningsvärk i. Idag är det värre för att tydligen är jag en av människor som får värre träningsvärk efter 48 timmar. Great, love that. Not really. Ja, så jag har träningsvärk i armarna. Och jag var så här nära på att inte träna då. Jag bara, vad gör att det blir mindre träningsvärk? Jag träning. Jag kommer ångra mitt liv imorgon tror jag. Om jag har världens träningsvärk imorgon så kommer jag ångra mitt liv. Tack gode gud att det är ett kortare pass imorgon. Annars skulle jag sjukat mig om jag vaknar med världens träningsvärk. Och det hade varit ett pass som idag fram till typ så här 7. Då hade jag sjukat mig för att
då har jag skulle inte kunna klara mig. Jag skulle inte kunna röra på mig alls. Alltså. Vad är det? Det är jätteroligt. Jag har blandat ihop alla dagar den här veckan. I måndag tror jag att det var tisdag. I tisdag tror jag att det var onsdag. Igår tror jag att det var torsdag. Idag är det torsdag. Ja, idag känns det som en torsdag. Alla andra dagar har känt jättekonstiga. Oh my god. Jag kommer vara ledig i 4 dagar. I 4 dagar kommer jag vara ledig. Alltså. Ja, jag förtjänar det. Så mycket som jag har jobbat den här månaden. Och sprungit och stressat. Och sprungit igen. Och inte andats. Och varit andfådd. Panik, ångest, you name it. Alltså allting jag har gått igenom den här månaden. Alltså. Alhamdulillah. Alltså all tacksamhet till Gud. Alltså alla. Jag ska äta. Mitt arbetspass börjar om, vad blir det, 40 minuter. Yay! Roligt att jag bara jobbar öppning nu. Vilket är jätteskönt. För jag bara, alltså jag vill inte stänga. Jag har stängt i 2 veckor. I 2 veckor har jag stängt. Igår var ett undantag. Det fanns ingen annan som kunde stänga. Då var jag barmhärtig och bara, okej, jag kan stänga. Oh my god, mina axlar. Det är inte mina axlar, det är... Jag kan inte stå musklerna. Anywho, peace out, A-Town. Vi ses senare idag eller imorgon, jag har ingen aning. Peace, låt mig äta min mat. Halloj. Oj, en annan sak. Någon, specifikt sagt, någon, om jag ska vara specifik, en kollega övertygade mig att kolla på Goblin Slayer. Tell me why. Jag har redan kommit till säsong 2. Det vart inte så. Alltså när han förklarade, när min arbetskollega förklarade, du vet såhär, the intro, like it's gory, it's like everybody's been traumatized. Jag är såhär, jag har undvikit Goblin Slayer i flera år med meningen för att folk har sagt det här. Så jag bestämde mig för att ändå kolla på den. But it's not that bad. Det är bara typ den delen. Det är bara den delen som är bad. Det är typ bara den. Jag hade förväntat mig värre. Säger jag. Och så finns det och så finns min reaction också på TikTok. Men jag hade faktiskt förväntat mig värre. Jag hade förväntat mig att hela animen skulle vara så. Men nej, den är ganska wholesome-ish. Jag tror jag är traumatiserad från Attack on Titan, Jujutsu Kaisen, vilken mer? Finns en till? Tokyo Ghoul. Jag har ingen aning. Jag tror bara jag har kollat för mycket på anime hela mitt liv, så det här var så här inte så dåligt. Eller inte så dåligt som folk sa typ så att det skulle vara. Alltså först att jag undvikit den här anime i flera år, för folk är så här, den är så traumatiserande. Jag är så här, är den mer traumatiserande än JJK? De bara, mer traumatiserande. Jag är så här, JJK är mer traumatiserande än det här, och det är bara för att så här, alla dina favoritkaraktärer typ dör. Attack on Titan, the same thing. They start off. Kanske inte säga något, för det finns kanske folk som inte har sett den. Varför är jag redan på säsong 2? Jag började här för 2 dagar sedan. 2 dagar sedan! Inte ens 2 dagar sedan. Idag är det andra dagen. Nej, idag är det 3:e. Ja, idag är det 3:e. Ja, för 2 dagar. Jag mår inte bra. Jag mår inte bra. Okej.
Vi får se hur det blir helt enkelt. Jag vet inte. Jag ska äta och jag ska kolla på den här. Halloj. Fredag.